svårt kan det vara, kan det vara. Sitter på jobbet, väntar på att stänga luckan och gå hem. Se sista kunden äntra dörren. Hur man är ditt liv som ger värsta snurren. Hon kommer fram, jag tittar ner en punkt i golvet. Räddar min gest som är så uppenbar. Nu har jag chans, en god sekund. Jag ska visa vad jag kan med det de kallar man. Fixa bilen, fixa glassen, gör allt för dig. Tycker du om mig? Jag har en stil, en snygg mobil i värstingklassen. Ta mitt nummer, tycker du om mig? Placet mitt i city, renoverat. Det har allt så det blir över. Inte fått något mest, att fel adress, sånt gör mig less. Vad är det hon behöver? Jag vaknar upp, solen lyser starkt från söder. Shit fan, hon gav en riktig feting dis. Fick en chans, en guldsekund, att få hänga med en sann nektar om sjuan man. Fixa bilen, fixa bild, fixa glassen, gör allt för dig. Tycker du om mig? Jag har en stil, en snygg mobil i värstingklassen. Ta mitt nummer, tycker du om mig? Så kan det vara så att du tycker om mig? Så kan det vara så att du tycker om mig? Så kan det vara så att du tycker om mig? Så kan det vara så att du tycker om mig? Så fixa bilen, fixa bild, fixa glassen.